Då kan du ta bort det första, okej. Okay. Håll det där borta, för det är blå himmel, det blir mycket bättre. Om du kan. För här är det bara grått, det ser så tråkigt ut så. Där ja, nu blir det lite snyggare. Så. Det blir lite snävare för dig, men det blir bättre bilder. Ja, det är jättebra. Vart är harmoni på roden också? Ja, så. Ja, då svänger han fint. Vad hette modellen? Ben Buckles Super 60 Low Wing. Ja, men fan. Det finns högvingar, exakt likadant med högvingar. Okej. Okay. Ska jag landa nu då? Den flyger fint. Jag landar då från höger. Ja. Ja, jag nu försöker nu undvika studs. Ja, ja. Men det är lite knöligt på banan också. Den där aluminiumbena och asfalt. Det blir studs. Det är svårt, men du är ju positiv, så du ska väl klara av det. Så där. Ja, gör det. Kan du... Ja. Gå till höger om mig. Det är ditåt. Bra så. Ja.